Välkommen till Nibes vd Gert-Erik Lindqvist. Gert-Erik, välkommen till sändningen. Tack så mycket. Jag vet inte om du hörde Lukas Mattsson här, men hur skulle du sammanfatta kvartalet? Ja, det är väl som ni sa i studion där. Det är ju ett solidt kvartal tycker vi själva. Och det är också väldigt viktigt för oss att vara transparenta och beskriva vårt interna arbete så gott det går. Några restriktioner kanske man får ålägga sig, men redan i början på året sa vi att nu ska vi tillbaka marginalmässigt. Det utesluter naturligtvis inte tillväxt, för där ligger väldigt mycket svaret i marginalförbättringar. Och ni har fått se det kvartal för kvartal. Kanske möts ibland är det en viss skepsis, så ska de kunna hinna i mål. Och vi tycker det är väldigt tillfredsställande att vi har kommit i mål på Climate, som ni nämnde i studion, på de här 13% som kanske inte många så trodde på. Och Element är väldigt nära. Stoves kom in i den besvärliga perioden lite senare. Och vi behöver en liten tid till för att återhämta oss. Men det är inte så att den här perioden har varit enbart fokuserad på rörelsemarginalförbättring, utan det är ju tillsammans med fortsatt organisk tillväxt och naturligtvis också att få ner working capital eller rörelsekapitalet som var lite för stort eftersom det blev en så kraftig uppbromsning. Så jag tycker sammanfattningsvis är 25 och kvartal 4 en demonstration av vad Nibe står för. Vi arbetar som ett lag. Vi är rimligt transparenta. En del kanske säger, jaha, det var väl lite en underdrift eller överdrift. Får vi vad ni tycker vad ni vill om det. Men vi har guidat er, och när det gäller guidningen för framtiden så antar jag att jag kommer få en fråga. Och det är klart, detta är ju inte en slutstation. Vi vill ju tillbaka och fortsätta växa, men också ta oss in på verkligt sätt in i de resultatintervall vi har varit vana vid att ligga inom. Ja, men Gert-Erik, du känner mig allt för väl. Det är klart att jag vill höra om guidningen för 2026. Mm. Ja, nej men jag tycker att en sån här morgon kan man ju inte säga något mer än man har sagt i rapporten. Och där tycker jag vi är väldigt tydliga på att det är fortsatt volymtillväxt och det är ytterligare marginalförbättringar. Och just när det gäller de intervallen som respektive affärsområde historiskt sett har legat inom. Det är klart att vi ska ju inte bara nudda dem, vi ska ju positionera oss tydligt inom dem. Det är väl så mycket guidning jag kan ge. Mm. Men och när ser du att Stoves också hamnar där? Ja, det står inget undantag. Vi hoppas ju att det ska komma upp till åtminstone den nedre delen av sitt intervall redan 26. Om man nu inte sticker ut hakan för mycket, för det är den målsättning vi har internt. Sen kan man alltid skylla på ena eller andra saker, men det är precis så vi arbetar internt i bolaget. Väldigt, väldigt målmedvetet. Och än en gång vill jag skicka en jättestort tack till alla våra anställda som vi också ska ha en videokonferens med i eftermiddag. Vilken laginsats! Mm. Det är återigen en sån beskrivning av vilket företag vi är. Hårt arbetande, ibland kritiserat, och det tycker jag är bra att man kritiserar mig personligen. Men Nibe som företag är ett oerhört kraftpaket och en sån industriell glädje som finns i företaget. Men Gert-Erik, jag måste fråga, tycker du att den kritik som riktas mot dig är befogad? Nej, det innebär ju att vara medial. Jag tycker lite synd om medarbetare ibland. Det är det jag säger. De gör en sån fantastisk insats. Nej, men den rollen jag har, det ska ju kritiseras och ifrågasättas. Mm. Skulle vilja bjuda in Lukas också som också har en fråga. Ja, Jajamän. hej Gert-Erik och gratulerar till en bra rapport där. Jag så mycket. tänkte lite bredare fråga här. Hur upplever du att det rör sig på den politiska sidan? Vi har ju sett Tyskland då, där subventioner har varit väldigt viktiga och försäljning av värmepumpar ökade med 55% under helåret. Men hur upplever du att det rör sig där, och vad hade du velat se från politikers håll? Jag tänker kring subventioner men också el- och gaspriser och relationen där. Ja, viktigt är ju att alla branscher får utvecklas på ett någorlunda harmoniskt sätt så det inte blir ett tvära kast. För då blir det ganska stökigt för alla. Och det är väl ganska tydligt som det nu ser ut i åtminstone norra Europa
att värmepumpar fortsätter som det tydliga alternativet för framtiden. Det är naturligtvis så fortfarande att det finns en viss hjälp från staterna att gå i den här riktningen. Men det känns ju som att Tyskland har etablerat sin uppfattning om värmepumpar. Holland likadant. I Norden där har vi redan det. Storbritannien är på väg. Så det känns ju som att det är en solid rörelse. Men det är klart att det kräver ju också att politiker fortsätter att anse att det här är rätt väg. Vi kan inte arbeta ensamma, eller våra branscher kan ju inte arbeta ensamma. Gert-Erik, jag vill också fråga, för du gläds ju åt den starkare svenska kronan här i kvartalet, men det verkar inte riktigt gynna er. Hur stor påverkan får den? Så valutor och sånt, det ska ju vi kunna parera. Sen informerar vi om hur mycket det har påverkat oss. Det är klart att vi har rätt stor verksamhet hemma i Sverige. Det är väl lite mer neutralt än om man har verksamheter utomlands. Markaryd och Sösdala och Ljungby är ju stora verksamheter. Det är väl möjligt det som balanserade något. Men det går ju inte bara hänvisa till att valutan var bra eller dålig, utan det är ett omvärldsförhållande som man får parera, precis som politiska utspel och vad det nu kan handla om. Vi är satta för att sköta företaget så som man skulle säga på något annat språk. Och det är det vi försöker göra. Och det har vi väl lyckats hyfsat med under årens lopp, men vi är inte osårbara. Om det uppstår, som det gjorde då, en väldig uppbromsning 24, då får vi också en väldigt släng av det. Men vi tar oss tillbaka. Det är det som är Nibes styrka väldigt snabbt. Vi analyserar, vi åtgärder och sen får kraft framåt igen. Stort tack Gert-Erik Lindqvist för att du var med här i EFNs börsfrukost. Det var en förnöjelse. Tack så mycket. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.